Hej, jag heter Johan, kommer från Uppsala, 52 år gammal. Förra sommaren, den 26 juni, klockan 13.32 började mitt liv på nytt. Jag har varit utsatt för våld i min relation med min numera ex-fru. Det hela dröjde ett kvarts sekel, alltså 25 år. Lång tid. Varit med om mycket. Och nu efter 1,5 år i frihet så börjar saker och ting komma upp till ytan. Vad jag har varit med om. Våld i nära relation är någonting som de flesta brukar tänka på, mäns våld mot kvinnor. Men det är väldigt många män som också blir utsatta av sin kvinnliga partner. Något som har tystats ner väldigt länge. Det började väldigt, jag var en ung kille på 24 år. Har alltid varit väldigt snäll och tyckt bra om folk, brytt mig om människor. Varit social, men väldigt blyg. Lite tystlåten. Idrottskille. Tyckte om sport, simmade, spelade tennis, badminton, judo. Dansa. Tyckte om att spela musik, jag spelade munspel, piano. Träffade en kvinna från en annan kultur. Hon var vid det tillfället tillsammans med en vän till mig. De hade det inte så bra, men vi umgicks vi 3 och till slut så blev det så att det blev hon och jag. Inte för att jag splittrade dem, men för att hon blev intresserad av mig och sen tog det slut mellan dem och sen började vi vårt förhållande. Hon hade ganska tidigt berättat för mig att hon som barn blev slagen av sin mamma. Hon har problem med magsår, med ångest, med massa saker. Och jag då, min vana trogen, eftersom jag är en omtänksam person och har stor empati för mycket för mitt eget bästa. För andra åtminstone, va. Så tog jag hand om henne och vi var ju givetvis kära i början. Det är man ju alltid, det är rosa moln, dans på rosor. Vi hade dansen, matlagning, filmer, musiksmak. Det var så mycket som jag tyckte passade in och bra. Plus att hon hade lite den här passion och lite eld i sitt sätt att vara. Medan jag var så lugn. Men instabil var hon ju. Vilket började visa sig ganska snabbt. Men liksom det tar, innan man vet ordet av så hade vi gift oss och vi fick barn. Och det var väl ungefär när han var ett halvår gammal, 7 månader, som det värsta började, va? När hon började visa sin svartsjuka mot min familj, mot andra vänner och så vidare, va? Och börja skälla och börja klaga. Och jag är ju väldigt social som jag sa i början. Och när vi umgicks med vänner och familj så var ju jag väldigt social och öppen. Och sen kunde man ju få höra i efterhand: varför sa du så? Varför gjorde du så? Varför har du på dig det där för? Och det var massa sådana här nedvärderande tankar som kom fram. Jag la väl inte tänkt så mycket märke till det där då. För jag tänkte att hon mår väl dåligt, det är väl därför. Och jag tänkte väl inte så himla mycket. Men det är klart, vad som hände då var att mitt självförtroende började ju redan då efter 1,5-2 år att brytas ner. Någonting som mina föräldrar, min släkt, vänner såg. Försökte väl säga saker till mig, men jag ville inte se det. För jag tänkte, det är inte så farligt. Jag har varit utsatt för, det här kallas ju för psykisk misshandel. Det som jag berättade alldeles nyss. När man blir nedvärderad, trashad. Man är inte värd så mycket. Hon tar ut sin frustration på mig. Det hon så. Och man försökte. Jag tänkte jag försöker bara mer och mer och mer att göra henne glad. Man får gå med på saker. Jag slutar med det som var jag. Jag spelade inte badminton längre med mina killkompisar. Jag började mindre och mindre umgås med föräldrarna och släkten. Det var ju liksom ingen idé, för hon blev bara sur och arg och så.
Fysisk misshandel kommer ju då som ett brev på posten när man är nedtryckt. Mer eller mindre skulle jag vilja säga. För jag har haft ändå turen att inte bli utsatt för det här grövsta fysiska våldet som blir. Jag kan så här efterhand tycka att oavsett vad så är knuffar, att man blir riven, att man blir biten, att man blir knuffad och sådär. Det är inte acceptabelt oavsett vem som gör det, va? Eller vem som blir utsatt. Jag har ju aldrig lagt min hand på henne och på det viset och blev utsatt, men det var ju när man inte hann sticka. Jag försökte ju alltid vara mitt första alternativ var ju sticka när hon blev arg, va? I början var man ju lite chockad därför att det kom, man var inte beredd på det. Jag hade aldrig varit med om den här typen av relationer förut. Inte så många relationer överhuvudtaget, men liksom just det här med ilskna personer som tar till våld. Jag blev chockad varje gång det hände. Men för varje gång det hände så blev man ju kanske lite mer beredd vad man skulle göra och sådär. Men det tog väldigt många år innan jag överhuvudtaget, jag var med om väldigt mycket. Jag blev beskylld för saker när mina barn var äldre och 7, 8, 9, 10 år sådär, va. Jag försökte hela tiden tysta ner bråken därför att jag tyckte att barnen ska inte hamna i det här, emellan i det här och höra vad vi säger, och det gjorde ju att hon fick ju som hon ville många gånger. Hon skyllde mig för att ha tagit pengar, 400 kronor en gång. Och då stängde hon dörren och låste dörren. Och jag var inne i rummet med henne. Hade ingen möjlighet att ta mig ur. Och började hon bråka och säga att hon hade minsann lagt pengar på ett visst ställe. Och jag sa till henne att jag har inte tagit de här pengarna. Varför skulle jag göra det? Och det här höll på i 2 timmar. Och jag brottas i mitt huvud då. Hur ska jag göra? Ska jag ljuga och säga att jag har tagit pengarna för att få slut på det? Ska jag stå fast vid sanningen som var att jag inte hade tagit pengarna, men med risk för att hon blir mer och mer arg och riskerar att ta till fysiskt våld? Så här har man ju då, här kände man sig instängd, en knut i magen och bara försökte liksom, vad ska jag göra? Det var pest eller kolera. Och det här är ju så obehagligt så att man vet ju inte. Och återigen så liksom var det en situation som jag inte var beredd på. Klockan var 9 på kvällen. Jag hade klätt av mig och satt på mig pyjamas och låg liksom och läste eller vad jag gjorde, tittade på någon film där vi hade tv i rummet då. Och så bara kommer hon in och smäller igen dörren och låser. Och så är man där. Det var de här hemska situationerna som jag bara kände att jag har inte gjort. Det slutade med att jag som alltid då bad om ursäkt. Jag sa att jag hade tagit pengarna för att få slut på det, va? Och då blev det ju lugnt. 2 dagar senare hittade jag pengarna i hennes låda. Kände man sig inte speciellt glad. Ett annat tillfälle så hamnade jag i bråk med henne fysiskt. Hon mådde jättedåligt och hon tog tag och så stod vi i 3 timmar. Hon höll på, jag höll hennes händer så här för hon försökte ju riva och bitas och hålla på. Det tog 3 timmar. Våra barn, 2 äldre barn och ett som är 9 år yngre, de hade ju tagit sin den yngste då upp till ett rum och satte på musik högt för att de skulle slippa höra. Så var ju obehagligt det här. Efter 3 timmar så tuppade hon av en kort stund. Jag hjälpte henne till köksbordet. Hon satt sig där och så hade hon fått en psykos och trodde att hon var 5 år gammal och började klappa sin pappa i luften på kinden. En pappa som då hade varit död i flera år. Jag fick gåshud. Jag tyckte det var hemskt. Hon har hotat att söka upp mig på jobbet när hon inte har fått som hon har velat. Hon har ringt. Till slut så kom hon till jobbet.
med ett par glasögon. Hon har haft sönder 5 par glasögon för mig under åren. Jag är astigmatisk, närsynt, så att utan glasögon så ser jag ingenting. Kom till jobbet och skrek, så jag visste att det här var ett hot som hon gjorde sanning av. Så att hon gjorde alltid såna här saker för att jag skulle vara så liten som möjligt, göra som hon ville, och det vart ju så. Jag slutade med allt som var mitt, började och liksom sa ja till allt. Min ekonomi är ju kaos idag. Jag har fått skuldsanering på grund av allt det här. På vintrarna var det ju hemskt. Särskilt på vintrarna var det ju liksom bråk, va? Och sent på kvällen när det kommer när klockan är 11. Så jag har ju då, vi hade en bil som stod på garageuppfarten, och jag har ju suttit i den bilen ett antal nätter men inte fått med mig någon jacka och frusit och varit stelfrusen på morgonen. Och det kan man ju säga tycka är hemskt, men det blev ju värre när hon började vi hade en bilnyckel och den skulle hon ha hos sig. Så den hängde inte där vi hade nycklar, utan hon såg ju till att den fanns hos henne. Vilket gjorde då att jag fick sitta utomhus på våran inglasade veranda. Och det var ju ännu kallare. Och det var ju inte alltid min dotter kunde kasta ut ett täcke. Hon har gjort det vid 1 eller 2 gånger. När jag var på väg ut så frågade jag alltid mina barn: nej pappa, var ska du gå? Men liksom, de var ju jätteoroliga. Jag sa: ta det lugnt, jag går för att ni ska slippa höra bråk. Så hon hade en väldigt stor makt över mig, min ex-fru. 5 par glasögon har hon haft sönder. Hon har klippt sönder kläder för 10 000-tals med kronor. Hon har haft sönder saker som var mina. Hon har hamrat sönder min sons mobiltelefon inför hans ögon. Hon har tagit min mobiltelefon när hon skulle kolla vem som hade ringt, vad jag hade för sms och så vidare. Och då fick man ju först tänka, liksom, hade jag någonting på där som hon kunde bli arg? Inte från någon vänsterprassel, men till exempel min mamma kunde ju skicka ibland sms om saker som min exfru då kunde tolka på sitt sätt. Vägrar jag ge telefonen, jaha, vad döljer du för någonting ungefär? Oerhört hemskt, och man lärde sig med tiden att anpassa sig till det här livet, och det är ju konstigt hur man orkar i 25 år, men man blir en skugga av sitt jag, och anmäld till polis är det många som undrar varför gjorde jag inte det när hon slog mig då. Jag gjorde det en gång, och då fick jag motfrågan: vad gjorde du först? Vad gjorde du först? Jag bara blev chockad när jag fick den frågan, för att jag frågade det bara rakt ut. Vadå? Vad menar du med det? Ja, men den frågan tyvärr kommer du att få som man, för att det är alltid männen som börjar och kvinnorna slår i försvar. Så efter det så slutade jag, då tänkte jag att det är ingen idé. Då blir man ännu mer isolerad. När vi hade vänner hemma på fester och middagar så vart jag ju liksom tystare och tystare, därför att, eller tänkte mig för vad jag sa, därför att annars kunde hon tolka saker. Om jag blev berömd för att eller fick beröm för maten, för alla visste att jag lagade mat hemma, att jag gjorde jättemycket, och de berömde ju mig många. Alltså, i den här kulturen där är det inte så vanligt att män gör de grejer jag gör. Jag var ju den som sprang som en tätting och lagade mat och dukade av och gjorde allt. Hon gjorde ingenting, hon var som en drottning där liksom. Sen efteråt så fick jag sån skit för att jag inte hade sagt ja, men hon gjorde saker också. Att jag bara sa tack ungefär, och att jag förstärkte det som de såg. Så att jag har ju fått höra så mycket skit, och till slut så blir man ju en mycket mera inåtvänd person. Folk har ju sagt till mig, min mamma, att jag blir personlighetsförändrad, och jag tyckte det var så hemskt att höra, och jag visste att hon hade rätt. Men vad gör man? Man blir en känslomässig apatisk person. Man blir som en flatline, alltså att du känner inte till slut, och det måste man för att orka med.
Och att jag stannade kvar så länge. Dels var jag rädd för hon hotade med att om jag lämnade henne skulle hon göra det ena än det andra och utsätta folk i min närhet för saker. Hon sa att jag inte skulle få träffa barnen. Jag tänkte ju givetvis på barnen också. Och så tänkte jag, vad är med? Alltså man har inget självvärde, eller man säger att ser inte sitt eget värde liksom. Så det har hon lyckats bryta ner totalt. Och det kommer dröja lång tid. Även om jag idag nu har ett jobb där jag trivs, jättetrevliga kollegor, fina. Jag kan gå hem efter jobbet utan att få en dålig känsla att det kommer att bli helvete. Vad ska hon bråka på idag? Just den här osäkerheten att hela tiden veta att det kunde bara gå från ett så här pang på några sekunder. Och det var aldrig frågan om valet mellan bra eller dåligt, utan det var mellan pest eller kolera. Det som var minst dåligt. Och jag var tvungen att packa ner min sons kläder i svarta sopsäckar. För hon skulle slänga ut honom och han fick bo under en lång period hos mina föräldrar. Och det var för att han är homosexuell och han hade kommit ut och sagt det till sin mamma och då fick han inte bo där. Och vår yngste var ju liksom 5-6 år. Bodde hemma fortfarande med oss. Och jag tänkte okej. Och det var det här, hon hade oss i järngrepp. Och hade jag sagt nej, jag gör inte det, då hade det blivit ännu värre, om det nu kunde bli ännu värre. Men det är sånt där som jag brottas med idag efteråt. Men mina barn har ju förlåtit mig för de saker som jag kanske inte stod upp för att jag inte vågade. Och det här att vara pappa samtidigt som man är utsatt för våld i nära relation är ju något som är så hemskt, därför att du får inte vara den pappa som du vill vara. Utan det är oerhört hemskt. Och någon gång hade hon ändrat hela sin medicin. En läkare hade ändrat alla hennes mediciner. Hon var ju helt personlighetsförändrad, blivit ännu värre nästan. Och någon kväll, en fredagkväll, så var hon förbannad på det mesta. Och min son kom hem och han hade liksom, han lärde sig att han kunde säga vad han ville till mig. För att om jag liksom försökte uppfostra honom och säga att så där säger man inte, då kom hon ut och sa att jag var världens sämsta pappa. Gjorde att jag sprang ju upp då till övervåningen i ett gästrum där och stängde dörren och var där kanske först en timme. Den timmen var väldigt jobbig. Jag låg och bara tänkte och stirrade rakt ut i ingenting. Tänkte, vad är det här fredag kväll återigen? Sen gick jag ner för att försöka prata, liksom, så att se att min son mådde lite bättre. Och när jag kom ner så kom hon ut i rummet och började bråka och knuffas och så här hela tiden igen. Och jag fick ju panik lite och tänkte, fan, jag vill inte vara med om det här igen, liksom sonen och allting. Så jag puttade mig henne åt sidan lite grann för att komma förbi och springa upp igen. Och jag hann ju upp och stänga dörren och låsa dörren. Och hon var ju rabiat, alltså hon var galen. Och hon var så arg så jag aldrig sett henne så där arg. Så hon började banka på dörren och försöka liksom slå in dörren. Det var en sån här vägg och dörr som var tillbyggt i efterhand, så väggen skakade ju liksom. Och det var oerhört hemskt och jag bara kände paniken och jag tänkte liksom, vad ska jag göra? Liksom, det är övervåningen, jag är inlåst här, hur ska jag komma ner och hur ska jag komma förbi henne? Hon kan ju ha en kniv. Just rädslan är hemsk och jag kunde inte ringa någon heller, kände jag, för jag ville inte, man vill inte lägga sitt elände på någon annan, va? Polisen skulle ändå inte tro på mig, kändes det så. Jag har ju fått det svaret en gång, va? Så att man vill inte. Till slut så satte jag på mina kläder och hade jacka och skor. Det var vinter, det var i mars och det här var liksom någon slags sommarfinskor som jag hade. Men jag hade det och jag hade jackan, jag hade nycklar. Jag hade lärt mig att jag måste ha allt det här med mig. När hon var på det här humöret så såg jag till att ha nycklar, plånbok och så vidare i fickorna. Och när hon började liksom bli det här förbannad så började jag klä på mig. Jag hade liksom, man lärde sig the drill liksom, att nu är det nu är det dags. Men som sagt, det var så många gånger när man inte var beredd heller.
För hon kunde liksom vara skitförbannad, jättearg. Och sen någon dag senare bad hon om ursäkt och sa, ja men hade inte du sagt det här så hade inte det här hänt. Och så blev hon väldigt så här, så det är det som kallas för psykisk misshandel. Att ditt hopp dyker och det går upp igen. Så att det är oerhört hemskt och man blir ju totalt sönder i huvudet. Du går med på saker bara för att få lugn och ro. För att slippa bli utsatt. Knivar har ju kommit fram många gånger. Hon har hotat och dragit en stor kniv runt så här. Hon har stått och glott på mig mitt i natten. Jag vaknade när jag låg i soffan och bara kände att någon stirrar på mig. Och hon har hotat att ta livet av sig. Hon sticker iväg och så skickar hon en mess med en stor hög med tabletter. Och så stänger hon av. Och så fick jag vänta 24 timmar. Och då blir man ju jätteorolig, va. Det är ju mamman till mina barn liksom. Och så skyller hon det på mig efteråt att det var mitt fel att hon skulle ta livet av sig. Och man bara, allt det här gör ju att man blir mindre och mindre och mindre. Och hennes makt, hon njöt ju av det här, av makt liksom. Så att det här är ju hemskt liksom, att man har varit med om så mycket hemska grejer. Sovit ute i bilar, utomhus, gått in en hel mil och sovit i källaren hos mina föräldrar för jag ville inte ringa på där med sönderrivna armar. Det bara sved och jag ville inte gå till sjukhuset heller för jag tänker att då ingen kommer tro mig. Och jag har ju varit på jobbet med sönderriven hals, ansikte. Vad har du gjort? Nej, jag har varit i skogen. Så de såg att de inte trodde på mig, men liksom de låtsades tro på mig. Så att det är oerhört hemskt och det kommer ta väldigt lång tid för mig att bygga upp ett liv igen. Livet började som sagt när jag var 51 förra året. Men jag har på ett år inte vågat ta i det här. Jag vill inte lyssna, jag vill inte tänka. Nu har jag fått posttraumatisk stress. Det kommer som ett brev på posten efter ett och ett halvt ungefär. Man är aldrig beredd när det kommer, men det kommer. Så att nu har jag i alla fall fått en bra psykolog. Jag har bra kontakt med mina barn. Den yngste bor på ett HVB-hem och för barn som har varit utsatt för ungefär den här samma saken där föräldrarna inte har gått jämnt och där någon förälder har varit utsatt för saker. Så han får hjälp och medan jag får tid att läka. Jag har skyddad identitet idag. Det är mer för att inte hon ska veta var jag bor och kunna ringa mig. Men det är dags att få ut min historia, känner jag, tala om att det här pågår, det finns. Det är oerhört tragiskt och jag mår jättedåligt. Vissa veckor ibland så mår jag jättedåligt, är nedstämd, medan jag vissa veckor mår bra. För det mesta så tycker jag är skönt att liksom få börja om och få ta tag i mina intressen. Jag är bara 52 år. Jag har många år kvar, känner jag, och det ska jag göra det mesta av, och jag har mina barn. Jag har säkert glömt en hel del av mina händelser under de här 25 åren, men jag ville försöka ge en så allmän bild över vad jag varit med om. Det fysiska våldet, det psykiska våldet, materiellt våld, ekonomiskt våld som har lett till att jag har skuldsanering idag. Men det här måste fram ur det dolda. Jag hoppas jag har kunnat hjälpa. Tack så jättemycket.